spoilar film. Jag spoilar film. Det är en hobby som jag har som får mig att må bra. Jag spoilar film. Jag spoilar film. Och vill du inte höra på så är det bara att dra. Det sjätte sinnet är Bruce Willis redan död från start. Sen i apornas planet i jorden helt uppenbart. Men sen i fredagen den 13:e möts man av förskräckelse. Mördaren är inte det som utan att få det. Han spoilar film. Han spoilar film. Filmer som jag vill att du ska slippa se. Han spoilar film, han spoilar film. Så du kan rensa dina bokfiler på DVD. Kaiser Soze i det misstänkta i Kevin Spacey. Han spelar även mördaren John Doe i filmen 7. För att slippa Avatar ska du veta att du har Pocahontas filmen för den är precis vid jag tar. Han spoilar film, han spoilar film. Den lilla sjöjungfrun får fötter och tillbaka sin röst. Han spoilar film, han spoilar film. I män som hatar kvinnor finns en man som hatar kvinnor. Och i Star Wars ser ju jag på en Skywalkers far. Men hans egna pappa är dessvärre därför att inte snygga tjejen i dagboken är inte lika klokringe. Och mördaren i Hagen tror jag det är en haj. Han spoilar film, han spoilar film. Det finns en bomb på toaletten i Dödligt vapen 2. Han spoilar film, han spoilar film. Och sen i Jackass filmen sprider de på varann i en trapp. Tony Montana blir skjuten efter ett bang på gang. Och Tyler Durden är en av dem som inte pressen. Scar dödade Mufasa vid Simbas stora fasa. Och killarna får ligga i American Pie. Han spoilar film, han spoilar film. Som att i slutet över stupet är Thelma och Louise. Han spoilar film, han spoilar film. Och Laura Palmer mördades av hennes mystiska far. Och den stora twisten i skräckfilmen som inte så är att mördaren som är död på golvet lever ändå. Det vet om vilket håll det lutar, så gissa hur jag slutar. Jag spoilar film, jag spoilar film, jag spoilar film.